svaret skulle komma hem vid tolvtiden. Vid tolvtiden, ja vid tolvtiden. Du sa det skulle komma hem vid tolvtiden. Men nu är klockan redan ett. Du sa det skulle ut och träffa kompisar. Träffa kompisar. Vadå för kompisar? Ja, såna som bjuder dig på rom, drinkar och tänder din cigarett. Och där dansar du runt i mån av min stor rosor. Jag såg nog att du var det ut med flashigaste trosor. Du låtsades som om det var en vanlig kväll. En vanlig kväll. Vadå för vanlig kväll?